Ja, svårt att komma ut, så... Okej, är ni med? Ni som ska springa? Nej, jag är vid spawn, saken. Ja, let's go! Ingen vill gå in. Fuck, vi kan skjuta oss när vi står här också. Ja, nu får du prestera, norrlänningen. Han har ju fastnat där. Bigfoot! Du fastnade, vad fan? Alla fastnar ju där! Kan alla... Fan. Det är någon som leder där, andra våningen. Ja, det är bara han jag siktar på. Ja, vi tar han. Vem är det? Han sitter... Oh. Nej! Vi blockar med dig, jävlar. Jag har 10 år. Såja, monster. Har du dödat någon än, norrlänningen? Åh, jag taggar en jävel asmycket. Ja, du taggar mig. Jag har 10 uppe. Okej. Kan du gå? Fan. Fan, det är inte lätt, Sacke. Det är inte lätt. Nej! Fan, jag har dödat asmånga. Toppe, jag har ju någon med picke. Åh, där är jag. Nej! Toppe dör, det är någon med ficken. Ja, men det är de som är döda. Helvete. Hallå, vänta, vem leder? Det är Noggobsen. Är det Noggobs? Ja. Nej. Vi har båda oss på dig. Nej! Ja, i foten. Alltså, man sitter ju fast hela tiden. Det är svårt att komma förbi. Ja, skyll inte på mig. Det är inte jag som har byggt denna. Det är ni. Jag får smaka in den. Jävla. Nej. Nej. Vem är det? Vad är det för skin? Det är svarta. Nej. Låt mig vara. Snälla. Han vinner ju nu. Det är fight där borta. Det är fight i spawn. Nej. Sista man till rakning. Ja, det är en kvar vid den pyramiden. Eller dödade du han? Ja, det är kvar, han är kvar. Högst upp. Tagga 90. Han ska dö nu. Åh, vad nära. Är han lagt på dig då? Vad gör du? Okej. Vilka tre var det? Jag kan döda allihopa så ska jag vara. Ja, skitsamma. Han måste ju spana, han kan inte ta damage då. Kan han inte? Jo, det kan han. Men vem slog han? Nu har han one-shot den här. Koffe, vad gör du? Slå inte varandra nu. Okej, okay, är ni med? Ni där uppe? De sniper ju mig. Ja, snipat oss. När ni skjuter ett skott så kör vi. Go, go, go! Oh my god. Aj, kaos. Första är död, det är inte Bigfoot den här gången. Han flyger ju genom hela banan. Vem? Toppen fuskar. Ja, skit i han får fuska. Varför blev... Kan du sluta blocka eller? Nej! De stod där och blockade. Jag fick akta. Alltså... Hallå, vilka var snipers förra gången? Säg era andra namn. Det är två som sitter i banan. I banan? Ja, de kan sitta där i starten. Det spelar ingen roll. Fan, jag måste ju vinna. Jag vill ha upp ett YouTube-klipp. Skjut inte Reapern. Ja, skjut här med den fula pickaxen. När snipersen är redo, då är det bara att skjuta ett skott så kör vi. Let's go, let's go. Den är tråkig. Jag går fan wild.
Ge fan i Reaper nu, boys. Jag blinkar en gång. Ja, ni kan skjuta sönder mappen. Jag nej, nej. Nej, nej, snälla. De sitter säkert bara på... Oh, jag är tar... Upp! Jag vet, de blockar. Det är därför man ska gömma sig. Oh my god, alltså. Alla de blockas hela... Ja, du var ju förra gången. Kan jag komma lite längre nu? Jag gillar de sköldarna. Nej, man kan ju dö av de här jävlarna. Det gjorde jag. Oh, det här gillar... Kom igen! Holy shit, jag är långt nu, ni. Döda Bigfoot! Du fast med de jävla röda skitsakerna. Ja. Ja men, uff, jag är fan långt nu. Är detta näst sista? Ja. Jätte. Nej! Jag kan inte hoppa in i stammen i alla fall. Vem var det? Wolf. Minuspoäng. Innanför mätsen, så kan jag bygga. De har skjutit under trappan här. We'll be right back.